2024 eller 2025 beräkna 14% av 250. Så jag ska göra först med metod 1 och sen gör jag allting sen med metod 2. Så metod 1 först. A. Så har jag 14 av procent av 250 kronor. Så hela är 250 kronor. Andelen är 14% eller 0,14. Här är andelen. Så delen är lika med. Jag multiplicerar hela med andelen i decimal form. Så har jag hela som är 250. Multiplicerar med 0,4 ton. 250 multiplicerar med 0,4 ton. Får jag 35 kronor. Vi tittar på B. Vad har jag där? 14,4% av 500 millimeter. Så har jag hela. Det är 500. Andelen är 14,4% eller 0,144. Så har jag delen är lika med hela multiplicerar med andelen. Hela är 500. Andelen är millimeter. Skriver jag direkt där. Andelen är 0,144. Så får jag 500 multiplicerar med 0,144. 72. 72 millimeter. Ska vi titta på C? Vad säger C? 6,2% av 400 meter. Så har vi hela. Är 400 meter. Andelen. 6,2% eller flyttar vi kommatecken två gånger. Jag skriver här 6,2 hundradelar betyder den. Så 1, 2 så får jag andelen 0,062. Så delen är lika med hela multiplicerar med andelen i decimal form. Så hela är 400 meter, det vill säga 0,062. Så att vi får 400 multiplicerar 0,062. 24,8 meter. Sen tar vi den sista. D. Ser det 82,5% av 200 centiliter. Så har vi hela. Är 200 centiliter. Andelen. Är 82,5%. Motsvarar 0,825. Så delen. Är lika med. Hela. Multiplicerar med. Andelen i decimal form. Hela är 200. Det blir 0,825. Så får vi 200 multiplicerar med 0,825. 165 centiliter. Nästan fullt. Nu ska vi titta på andra. Nu då. Andra metoden, metod 2. Så jag börjar med A. Fortfarande 14%
av 250 kronor så har vi 100% det hela. Alltså 250 motsvarar 250. Jag kan inte skriva lika med. Det går inte. Den motsvarar bara. Och då har vi 1% som motsvarar 2,5 kronor. För att få 14% så multiplicerar vi 2,5 kronor med 14. Så får vi 2,5 multiplicerar med 14. Så får vi 35. Exakt samma som vi fick innan. Ska titta på andra B. Vad säger den? 14,4% av 500 millimeter. Så har vi 100% hela alltså. Motsvarar 500 millimeter. Och 1% motsvarar 500 dividerat med 5. Med 100 är det 5 millimeter. Så för att vi 14,4%. Då får vi multiplicera 5 millimeter med 14,4. Så får vi 5 multiplicerat med 14,4. Så får vi 72 millimeter. Så titta på C. Och C här är 6,2% av 400 meter. Så har vi 100% motsvarar 400 meter. Så har vi 1%. Den motsvarar vidare med 100. Så var det 4 meter. Så 6,2%. Den motsvarar 4 meter. Multiplicerar med 6,2. Så har vi 4 multiplicerar med 6,2. Så har vi 24,8. Exakt samma som vi fick innan. Meter är det. Så titta på D. Vad säger D? 82,5% av 200 centiliter. Det är viktigt med enheten, som sagt. 100% är 200. Motsvarar 200 centiliter. 1% motsvarar 2 centiliter, så 82,5% motsvarar 2 centiliter multiplicerar med 82,5 centiliter. Och då har vi 82,5 multiplicerar med 2, 165 centiliter.